Vid 12-tiden på tisdagen fick polisen in larmet om ett rån i Sundbyberg och är nu på jakt efter tre maskerade personer. Två av dem ska hotat personalen med olika verktyg. Det ska röra sig om en kofot eller något liknande, säger Eva Nilsson vid Stockholmspolisen. Rånarna fick med sig varor från butiken i samband med rånet och flydde därefter i en mörk kombi. Under rånet ska en man ha skadats. Mannen sparkades eller knuffades omkull och bröt benet utanför butiken när rånarna var på väg att fly. Enligt polisen körde de i riktning mot Järnvägsgatan och polisen bedriver för närvarande en spaning i flyktriktningen.